Hej, idag tänkte jag prata om Bäcklösa Trends. Jag har bestämt mig för att göra som en liten guide i mitt projekt om Bäcklösa Trends, där jag tänker att jag försöker hjälpa andra med varför bäcklösa som ska välja och hur jag tänker baserat på min erfarenhet med bäcklös. Så jag är inte utbildad, jag har inte gått någon utbildning, jag har inget diplom eller så. Men jag har ridit, tränat bäcklöst i 10 år kanske. Och de senaste 5 åren skulle jag säga så har jag nästan bara ridit bäcklöst. Bett till och från för variations skull. Men oftast bäcklöst och på olika hästar. Så först ut så har vi ett klassiskt engelskt sidepull som är väldigt milt och något jag rekommenderar till folk som är nya med bäcklöst. För att dels är det milt och det är enkelt att förstå det liksom. Man tar lite ledande tygetag så. Och man stannar liksom och sådär. Och det är låg käkrem för stabilitet. Vilket är jättebra. Det är många som har rekommenderat detta utav mig under många år. Fanns ju på högst ett tag. Nu har de nog inte kvar det i sortimentet. Men det går att få tag på begagnat till och från. Som med alla nosgrimmor och trends och sådär. Eller grimmor kan man säga. Att det ska ju rymmas minst 2 fingrar. Jag får ju plats med, jag får plats med 2 lite till. Jag kan röra liksom. Och då är det liksom, man kan absolut ha lösare. Men det blir ju lite rörligt. Den här kan ju spännas åt lite mer än vad jag gjort idag. Men som sagt, det ska inte liksom, man ska inte rida på ett sätt där det blir, eller träna på ett sätt som det blir så här. Lugna stilla händer som med allt annat. Men det är liksom milt alternativ för det är ingen hävstång. Det är som en grimma, kan man säga, lädergrimma anpassad för ridning skulle jag säga. Så jag tycker det är riktigt bra. Sen har vi en läderkapsol. Och den påminner lite om ett sidepull faktiskt. Det är bara det att det har lite mer möjligheter i och med mer ringar och faktiskt så man kan ha ett bettfäste. Så man kan rida med bett. Så det kan vara bra i början när man är lite osäker med att börja med bettlöst. Jag kommer att prata mer om det på nästa tens. Sen så, ja, man kan ju antingen rida med dubbla tyglar med bett och en här eller de här båda. Så kan man använda den här ringen i markarbete då. Så jag tycker det är väldigt trevligt alternativ. Att det funkar ju både för marken och ridningen. Minst lika bra. Jag tömkör väldigt mycket med detta. Så det brukar vi oftast använda i tömkörningen. Men det har även använts i ridningen också. Trevligt nackstycke i och med att det är lite mer format. Sen har vi ett Masego Trends. Ett multibridal som det kallas hos dem. Och det här är ju väldigt häftigt för man kan ju undra varför har du med det i bettlös video liksom. Men då gör man så här att man knäpper dit och så kan man ta loss bettet. Så vi ser här. Så kan man ta loss bettet. Hyfsat smidigt. Och då kan man rida med det så här som ett sidepull. Så himla nöjd med det här trendset. Jag fick det av Masego faktiskt. Men jag är så himla nöjd. Det är så mjukt och det är trevligt att rida med. Och jättefint. Och just där att om man inte är van då vid bettlöst. Att det kan kännas som en trygghet då att man har kvar bettet. Och man kan ha dubbla tyglar. Eller... Första gången han reds med det så satte vi tygen här då. Men hade kvar bettet ifall det inte skulle kännas bra. Det kändes det väldigt bra så jag är väldigt glad att jag gjorde det. För vi har varit så vana att rida med hjulhackemar nu ett tag. Och han rids inte så ofta och utforskar nya vägar och sådär. Men alltså riktigt bra är det ju då om man kan ha kvar bettet och variera eller ha med båda eller 2 tyglar. Eller byta liksom under rikten. Det kan ju vara att man känner att idag blir det inte så bra med bettlöst. Och testen kanske inte känns tryggt. Så kanske man byter till bett eller tvärtom. Kanske prova ett nytt bett men är van vid bettlöst och sådär. Ja, men alltså åt båda hållen går det ju tänka liksom. Sen med passform som jag kanske borde nämnt vid första trendset. Men det är att ungefär 2 fingrar nedanför också. Så inte bara 2 fingrar under minst utan även nedanför. Men det beror lite på hästen. De har ju liksom nervutgång här. Mycket nerver där.
Näst ut har vi ett hjulhackamore. Och just det här är ponnyhackamore kan man säga. För det är extra små hjul. Jag tycker det här är riktigt bra. Så det är det vi använder mest av de bettlösa just nu. Det blir ju en liten hävstång. Det är liksom när trycket ner på nacken och nosen hänger med också. Så det blir liksom främst nosen när jag tar med tygen. Ja, det finns ju olika varianter jag ska visa sen. Men det här är det jag rekommenderar om man vill börja med hackamore. Och jag tycker, även fast jag har ridit med längre och större skänklar och sådär, så är det här bäst av dem. Jag bara tycker det känns bäst att rida på det. Det känns som att rida med bett. Alltså man har liksom det här, man får hästen lätt med sig. Det blir stadigt och väldigt bra. Jag gillar det väldigt mycket. Just det här tränset, liksom huvudlaget minus nosdel och även pannband, även fast det ingår pannband till det här. Det är från Herx. De här är från kapson.se. De har även en större variant på samma. Och nosdelen är en äldre från PSA Sweden. Curbstrappen, alltså den här remmen här bak, också från kapson. Den är paddad och jättemjuk och bra. Så överlag väldigt trevlig träns. Sen lite häftigt pannband också. Sen har vi ett annat hackamore då. Jag har inget sån här standard hackamore, men jag har ju lite längre skänklar och det här är en av dem. Det här använder jag på mitt halvblod mycket. En tygel hit och en hit. För det som är det här med långa skänklar, de kan sticka ut att man vill ta ledande tygetag. Jag får göra en liten voiceover på det här för att det blåser så mycket. Men de här skänkarna blir skarpare i och med att de är längre. Så måste man ha i åtanke när man använder dem. Man ska ju alltid vara mjuk, men kanske lite extra mjuk med de här. Och inte ta ledande tygetag för det blir obekvämt för hästen. Ja. Men det är också den här effekten. Det blir liksom tryck på nosdelen. Lite rör sig nog i nackstycket också. Men ja, det är lite kortare då. Den är ju... Och sen lite större hjul också. Men jag tycker ändå det sitter bra. Det funkar ju på en islandshäst i längd och sådär. Det är liksom okej passform ändå. Här kan man se en annan skänkel då. En mer akademisk typ. Så den blir liksom så här när det är något längre. Nosdelen är ju intressant med, för att då kan man ju, det heter cavemore när man gör så med ett hackamore. Annars heter det kapson. Och då kan man ju ha en tygel hit och en hit då. Så det är ju också toppen alternativ om man kanske är lite ovan med just de här skänklarna också. Eller vill variera tryck och sådär. Sen har vi här ett till hjulhackamore i min standardstorlek. Jag vill minnas att det är från Stybben. Men de är liksom standardmodell. Flower hackamore kan man säga att det är. Det tror jag det räknas som. Sen har jag lite fler varianter. Jag kan klippa in bilder. Här kommer de andra skänkarna. Så det är som 2 par hjul och de här andra jag visade innan. Som vi brukar använda på vårt halvblod. Och vi rider oftast med dubbla tyglar då. Men så såg det ut på. Men så här skulle jag rekommendera att vill du börja med bettlös, kanske välja sånt här. Eller ett rent sidepull. Eller om du har ridit bettlös ett tag, kanske vill ha något med lite lätt hävstång och är van vid sidepull, så skulle jag rekommendera det här. Och jättebra att variera, för det är ju faktiskt så att veterinärer rekommenderar ju att man varierar, kanske med 3 olika i alla fall. Den här rekommendationen gäller både bett och bettlöst, men jag rekommenderar att ha minst ett bettlöst alternativ i den. Och sen rider man med hackamore så har jättegärna en bred mjuk nosdel som jag har visat upp i filmen här. Spana gärna in mitt inlägg som jag gjort på Instagram. Det är ju samma trends, men jag visar upp dem på olika raser och så har jag även skrivit om dem. Men det var allt för den här videon. Hoppas ni tyckte den var bra och ställ gärna frågor om ni har det. Tack för att ni kollade. Hej då!